Exempel på entropi, hockslag. Ett gummiband uppfyller hockslag till hyfsad approximation. Det kan användas som standard för kraft, som du kanske har mer vardagsintuition för, än en fjäder i en dynamometer. Jag tog upp det här i en tidigare video där jag drar i gummibandet. Och hockslag är idén att kraften är proportionell mot sträckan du drag ut, med en viss konstant som är fjäderkonstanten. Nu ska vi göra en tentuppgift. Modellera ett gummiband av LÄNGD L. Som är en liten kedja av stora N små länkar. Sådana här länkar med LÄNGD L. Som bara går åt vänster eller höger. Så vi tänker oss egentligen ett endimensionellt band. Och Skillnaden i hörleder säger vi försumbar. Men vi ritar det så här så är det är lättare att se. Så Exemplet här i figuren här 14 länkar. Du kan räkna dem. Varav 10 går åt höger. Alltså går 4 åt vänster. Vi kan räkna dem tillsammans. 1 2, 3, 4 stycken åt vänster. Har vi 10 åt höger och 4 åt vänster så kommer vi 6 L totalt. Det vill säga längden av hela det här bandet. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tanken med entropi här är att de flesta konfigurationer, alltså de flesta arrangemang av det här gummibandet. Och jag tänker just nu mikroskopiskt, det är de polymer som sitter inne i gummibandet. De flesta arrangemang kommer att vara ganska ihopknycklade, så att dra ut gummibandet helt och hållet. Det är väldigt osannolikt att gummibandet skulle hamna i den konfigurationen av sig själv. Så, att säga. så vi vill räkna ut entropin S via antalet tillstånd omega. Med funktion av antalet länkar som går höger för ett stort antal länkar. Sen ska vi argumentera att kraften går att få från entropin-övertaget och så räkna ut hokslag inklusive ett uttryck för fjärde konstanten för given temperatur. För det här är entropi har mycket att göra med värme och temperatur. Så vi kör igång. Du bör ha sett vid det här laget den enklaste modellen för entropiräkning som är Einsteins fasta ämne. De man räknar ett visst antal och så väljer man ut ett visst antal från det antalet. Kombinatorik skrivs det så här med fakultetsfunktionen. Och Räkna ut det här för väldigt stora värden på n, om vi tar till exempel en miljon eller sånting, så kan det vara smidigt att använda Stirlings approximation. Och vi ersätter det här med det här. Då är det bara att skriva ut de här med logaritmlagarna för att Lnx delat på y är x minus Lny. Den här kombinationen, vi kan flytta ner exponenterna framför. Så Den här exponenten går ner framför dit, den går framför dit och så vidare. Och Nu har vi ett ganska överkomligt uttryck för entropin. Delat med båda som konstant, man jag ofta säger för att det är praktiskt. Så det här är dimensionslösa entropiner som det här har samma enhet som entropin. Så gånger vi upp Kb på högerledet här så har vi besvarat uppgift A, härledd entropin som funktion av antalet länkar åt höger. Det som var 10 i den här bilden, men egentligen ska vara en ett stort antal, så 14 är gräns om det är stort. Nu ska jag argumentera att kraften går att få från entropin. Termodynamikens första huvudsats är ju att ändringen i energi är värmeöverföring plus arbete, men du kanske är van att se minus här. Och det är en konvention. där när man tänker sig värmemaskiner som att de producerar nyttigt arbete, och arbetet ut ur systemet och systemet tappar energi för att göra arbete. I fysik är det kanske vanligare att skriva ett plus här, men jag tänker göra det för det här exemplet. Men är du inte trygg med det så växla tecken. Och tanken är att sen så ska tecknet hur som helst ges av ditt intuition i ihopslag, fast vi kommer att se att det inte är helt lätt. Så tanken att arbete är kraft sträcka i en dimension var egentligen den ursprungliga ekvationen som jag härledde det här från. Och antar vi att ändringen av inre energin är noll, då får vi en relation mellan värmeöverföringen och arbetet. Vi kan lösa ut kraften, så det ser vi att vi får kraften som minus temperaturen gånger av entropin med avseende på längden hos hela gummibandet. För konstant U. Och det var svaret på uppgift B, men nu ska vi härleda hokslag för det här gummibandet. Och då får vi anta den här förenklingen. Vad betyder den här förenklingen? Jo, längden sa vi tidigare, det är ju antalet högersteg minus antalet vänstersteg gånger längden av varje länk i Meter då, eller nanometer. Men NH plus NV är ju totalt antalet länkar som är stora N. Så vi kan också lösa ut till exempel NV och skriva att NV är lika med stora N minus NH. Då får vi den här relationen. Vi löser ut NH från den genom att dela ner L på vänsterledet här borta. och plussa N så alltså delar vi ner den här. Då får vi det här uttrycket. Så Istället för att derivera med avseende på längden L så kan vi derivera med oss in på det vi hade i funktionen som var högerstegen. Men då måste vi ta hänsyn till kedjeregeln. Och den här derivatan den kan vi ta härifrån. Då blir det bara 1 genom 2 l. För att det här är konstant. Så det är det här vi måste räkna ut om vi ska räkna ut kraften från den här formen. Så går vi tillbaka till vårt uttryck här och så deriverar vi det helt enkelt. För att påminna oss i det här exemplet. Det är 14 länkar här oavsett hur många som går höger och vänster. Så längden beror på skillnaden men totala antalet ändras inte oavsett hur du har arrangerat det. Så den här termen försvinner. Den här derivatan, då tar vi produktregeln. Så derivatan av NH med avseende på NH är 1. Så vi får det där. Medan derivatan vi har andra faktorn i produkten så får vi NH delat på NH för derivatan av LNx är 1 genom x. Så det här blir 1. Derivatan av första faktorn i den här produkten blir minus 1. Så det du kvar minustecknet framför. Derivatan av andra faktorn i den här produkten blir det där delat med det där. Så får den inre derivata som är 1 för att det var minustecken där. Då ser vi att det här minus ettan där tar ut med det som, här som blir plus ett. Och så får vi bara kvar det där snygga uttrycket. Som vi kan skriva om tillbaka med logaritmlagarna som ln 1-nh delat på n. Så det är förhållandet mellan antalet vänsterlänkar, som är det där, och antalet högerlänkar. Nu fick vi tips att vi kan anta att hur lång gummibandet är, är mycket mindre än totala möjliga längden om det är sträckt ut helt och hållet. Så det är ganska ihopklumpat, vilket vi har sagt är en sannolik konfiguration. Så då vill vi använda denna approximationen här på ett effektivt sätt. Och Då ska man använda Taylorutveckling som står i Fysisk Hembok M7. Och för oss här egentligen, det är det bara linjärisering. Tänk att du tar den här funktionen av x och så linjäriserar du den till det här. Fysisk Hembok står en exponent a här som här är 1. På samma sätt linjäriserar logaritmen av 1 plus x till en linjär funktion. Så då tar vi det här uttrycket som vi nyss hade. Vi skriver upp liknande för v. Och då delar vi med dem varandra för det vi hade i logaritmen i entropin. Här har jag bara skriva upp det utifrån de här två uttrycken. Nu bryter vi ut n. Då tar stora n ut sig. Då får vi bara kvar det där. Och nu använder vi att det här är den faktorn. Gånger 1 delat med det här. Men enligt den här första formeln så är det lika med det här Plus eventuella korrektioner av ordning l delat med nl i kvadrat. Det som betyder det här utvecklingen, vi slänger bort den här kvadratiska termen som egentligen står här. Som första approximation slänger vi bort den. Och den här notationen kallas ordonotation i matte. Har du inte talat om det, så går jag tillbaka och se att vi bara har diskuterat det på matte. Men här betyder det alltså bara att vi har försummat någon så här termer. Så det här uttrycket är bara giltigt till linjär ordning och inte till kvadratisk ordning, i det här lilla talet. Tycker att det här är svårt att läsa så kan jag föreslå att du Skriv gärna det där lilla bråket som har givet som litet som till exempel Epsilon. Så om du skriver Epsilon överallt där det här står så kanske Det kanske är lättare att läsa det som står här om det är lite svårt just nu. Men i alla fall, gångerna gånger, jag, gånger jag ihop de här två. Då får vi ett minus det där, minus det där och så får vi en kvadratisk term i det här bråket. Men den kan vi inte lita på för vi har redan försummat sådana termer när vi försummade dem i telutvecklingen. Så därför så får vi bara ett minus två l genom nl och så försummar vi resten. Så till första approximation så är det det här uttrycket. Men vi ska ju ta logaritmen av det. Så det betyder att enligt den här formeln, så att vi ett minustecken så får vi att logaritmen av det där är det där tydligen. Varför är minus? Ja, logaritmen blir ju minus om det här talet är lite mindre än 1. Så tydligen är nv lite mindre än nh och det ser vi också här. Så nu kan vi avsluta uppgift c genom att stoppa in det här uttrycket i det här som vi hade tidigare. Så stoppar vi in det i kraften. Kraften av minus t. En av entropin med avseende på längden som vi skriver om så här med hjälp av kedjeregeln. Då stoppar vi in det här där och gånger upp kb. Och så använder vi den där approximationen då får vi det här. Minus Minustecknen tar ut sig. Tvåorna tar ut sig. Vi får kbt gånger l genom n gånger l kvadrat. Det här är alltså en kraft som uppstår enbart på grund av entropi. Huruvida den här kraften verkligen är kraften du känner när du drar i gummibandet är egentligen en ganska lång historia, jag läser gärna mer om entropisk kraft. Principiellt tycker jag det är väldigt attraktivt att, med en ganska kort utredning, vi fick öva på viktiga saker som stirlings approximation, utföra derivator och taylorutveckling, så får vi det här ganska kompakta uttrycket. Vi kan läsa av fjärdekonstanten, det är proportionalitetskonstanten mellan kraften och hur mycket du har dragit ut L. Så den är alltså proportionell mot temperaturen. Så vi säger att för stor temperatur så blir det mer fjärdekonstant enligt den här formen. Men bara exempel kan stoppa in en typisk polymer i ett gummiband, kanske några hundra nanometer. Så stora L kanske 10 gånger 10 nanometer som en grundenhet för en länk. För att få en rimlig kraft, om vi skulle ha en mol sådana här polymerer, så säger jag att jag måste ha till till 12 sådana här länkar totalt. Jag inte om det här är jätterealistiskt, men det är bara för att om du har jättemånga länkar så kan du ändå få en ganska kort kedja för att antalet höger och antalet vänster är väldigt lika. Då blir Stora L ändå pyttelitet fast hela kedjan är väldigt lång. Och det var allt jag tänkte säga om hockslag från Entropi.